Nej, jag tänkte spela in en video som egentligen bottnar i stress. Jag ser att väldigt många skriver här i gruppen. Och det är väldigt vanligt även att höra bland arbetskollegor och så vidare med just det här med stressen då. Vi som har ADHD bland annat då, vi jobbar ju med att vi får ju väldigt mycket mer intryck in än alla andra som gärna jobbar med hela tiden. Vilket gör att, och i och med att vi har prioriteringssvårigheter så jobbar vi med alla hela tiden för alla är lika viktiga, vilket gör att vi tröttar ut hjärnan. Vilket gör att vi kan känna oss misslyckade, och vilket gör att vi får lägre självkänsla. Vilket gör att det blir så att varje ny grej vi ska göra blir en hög anspänning. Och därmed så ökar ju stressen, den fysiologiska stressen. Den som vi pratar om med kortisol, adrenalin och noradrenalin. Den går ju upp och ner och upp och ner. Och vi har ju oftast tyvärr då en, om vi säger att vi skulle ligga mellan 0 och 10 bara för att säga, så kanske vi ligger på en 6-7 hela tiden. Liksom. Och det sliter ju på kroppen och på hjärnan. Ett sätt att få ner den fysiologiska stressen, noradrenalinet, adrenalinet, kortisolen, det är de här grejerna som yoga och mindfulness, gå ut och gå i skogen och så vidare. Men sen kommer vi till en annan grej. Vi har ju den här stressen som är i kroppen och sen har vi den upplevda stressen. Hjärnan kan uppleva sig stressad om stressnivån går ner, för då avviker du från ditt standardläge. Hjärnan kan uppleva det som att du blir stressad om stressen går upp, för då avviker du från ditt standardläge. Så om vi då tänker på oss som har ADHD då, som har tar emot mängder med intryck hela tiden som vi vill jobba med. Och så kommer vi in i en miljö där det är helt tyst. Inga tavlor på väggarna kanske, ingen tv på, ingen radio på. Du hör bara att det knarrar på golvet liksom. Då är det ofta som att vi kan uppleva som att stressen går upp. Det som händer egentligen är ju att det här är en lugn miljö, det är någonting kroppen gillar. Så adrenalinet går ner, noradrenalinet går ner, kortisolen går ner. Det sliter mindre på kroppen, men hjärnan skriker ju efter intryck. Hjärnan kommer bli stressad för att den kommer uppleva att stressnivån ändras. Så här kommer du få en högre en stresskänsla här uppe i huvudet fast den går ner. Och det här gör ju det svårt för oss då att faktiskt tillvarata på våra återhämtningstider. Och i och med detta så smäller vi på tv, vi smäller på radion, du vet, vi börjar bröta hemma och grejer, donar, så känner vi efter en sån, nu är det bättre igen. Och då har det gått upp igen. Och vi får inte vila. Vi sliter på kroppen och sliter på hjärnan. Så mitt tips är, om ni gör de här sakerna som det är dokumenterat att det sänker stressnivån i kroppen. Och ni upplever i hjärnan att ni blir mer stressade. Ha lite tålamod. Vänta en stund. För när du gått ner från en 8 till en 6. Låt det gå kanske en halvtimme, en timme. Så kommer du känna att men nu känns det bättre igen kanske. Men det handlar om att ha tålamod. Så får kroppen vila. Hjärnan får vila. Och det kommer må bättre. Det kommer sova bättre. Så här har jag gjort. Och det var hemskt i början. Alltså. Det tog många år. Men vart efter några sådana här vinster börjar komma. Så blir det flera och flera och flera. Och det börjar spilla över på resten av livet. Eller många andra saker blir väldigt mycket lättare. Hoppas tipset hjälper. Ha en bra dag. Hej då.